Välkommen till SvebTV, ekonomimagasin. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här i studion tillsammans med Mikael Hamberg och Bo Hansson som är finansexpert. Mikael Hamberg som är nationalekonom. Idag så har vi en hel del spännande att höra från dessa herrar. Vi kommer få en ekonomisk översikt och vi kommer också kommentera händelseutvecklingen i Northvolt. Det som kanske framför allt blir innehållet i dagens program, det är också vad som händer utifrån att Trump har blivit vald till president. Vi kommer också ta några minuter kring AI som ju är ett område där det händer väldigt mycket spännande saker som vi ser oss tvingade att följa. Men om vi börjar med den ekonomiska översikten, vad händer där? Det blev en räntesänkning förra veckan då du inte var med här, utan det fick vi kommentera. Men det finns annat som har hänt också. Ja, nej, det är dubbelsänkningen som Riksbanken gjorde. Den var ju förväntad och det hade vi redan konstaterat tidigare också. Ja. Mm. Så vi fick ju de här 0,5% sänkningen som förväntat. Sen kom ju också torsdag eftermiddag och kväll att Bank of England sänkte med 25 punkter och Fed sänkte med också 25 punkter, vilket också var ungefär förväntat. Ja. Båda de här bankerna ligger nu på en nivå, de går från 5% ner till 4,75. Fortfarande ganska höga nivåer. Ja, det är höga nivåer med tanke på att vi nu Riksbanken sänkt 50 punkter sänkning för Riksbanken innebär att vi nu börjar på 2,75. Så att det är ändå 2 procentenheters styrränteskillnad mellan Svenska Riksbanken och Fed ja. Och Bank of England. Vad får det för effekt egentligen? Ja, det är så stor skillnad. Egentligen får det inte så väldigt mycket effekter. Vi kan väl se att vi är ju i lite olika ekonomiska faser här i Sverige och Europa kontra USA framför allt. England, jag har inte full koll på England och deras ekonomi nu efter Brexit, men generellt sett skulle jag säga att givet var ekonomin befinner sig i samtliga länder så är det fortfarande en hög och ganska åtstramande styrräntenivå som vi pratar om både i Sverige, även när vi kommit ner till 2,75, men också i USA och England med sina 4,75. Så att och förväntan är ju att vi kommer få ytterligare räntesänkning såväl i Sverige 25 punkter nästa gång Riksbanken träffas och annonserar sitt beslut, det är ju den 19 december, så då kommer högst sannolikt en 25 punkters sänkning till. Så att vi när vi avslutar året har en styrräntenivå på 2,50. Samtidigt också även Fed tror jag, och Bank of England kommer också göra en sänkning till innan årsskiftet, också 25 punkter. Ja. Men det här är saker och ting som är ligger ganska prisat in i marknaden. Det är tämligen förväntat. För du har tidigare sagt att när den långa räntan kommer ner under 3% till kund, bolåneräntan, då så, lägre än så blir det inte sannolikt. Och nu är vi väl egentligen där, va? Ja, det är som det som vi varit inne på här tidigare nu under hösten är ju att min rekommendation och mitt eget agerande framför allt. Jag har ju bundit själv på 2,9. Det kändes ett tag som det kanske var lite tidigaste laget. Men rekommendationen är att alla som kan binda på 3 år eller längre till under 3% rekommenderar jag att göra detta. Jag tänker att vi ska titta på det, inte idag, men om vi tar det nästa gång kan man titta på varför kan man säga så här, vad är det som händer med räntekurvan när vi är inne i en förändringsfas som vi är nu? Eftersom vi har ju förväntan på att Riksbanken kommer nog inte stanna på 2,50 på styrräntan som vi kommer ha vid årsskiftet, utan den kommer fortsätta ner under första och förmodligen andra kvartalet nästa år också, innan styrräntenivån bottnar. Så den korta räntan går ner medan den långa räntan, är den redan på väg upp? Ja, och det är det som är poängen och det är det som jag vill liksom tydliggöra. Det är ju att när korta räntan börjar gå ner, det här är ju sådant som den långa räntan redan till stora delen har diskonterat. Och istället så kommer i takt med ju mer den korta räntan går ner kommer vi se den långa räntan, 5 år, 10 år, att börja gå upp.
Och det är den här dynamiken, det är som en, det här går ju som vågrörelsen när man ser det över tiden. Och det är just att hitta var någonstans är det mest optimala för att binda bolåneräntor framförallt, för det är det som berör liksom oss dödliga. Var någonstans är detta? Jo, men det är när farten, liksom räntesänkningshastigheten på den korta räntan, styrräntan, är som störst, vilket jag menar är just nu. Det är där som den långa räntan bottnar för att sen vända uppåt. Även om Riksbanken kommer sänka ytterligare ner till 2%, kanske 1,75% nästa år, så kommer det bara innebära att vi får den här svängningen av räntekurvan, så att korta räntorna är lägre än de långa räntorna. Ja, man kan väl säga att det har varit en anomali att det har varit tvärtom. Va? Det är ju, då är ju någonting fel i ekonomin när man ligger där. Ja. Så det här är din bästa bedömning, och skulle det gå en annan väg så får den som binder sin ränta vid fel tillfälle, den får själv ta ansvar för det. Nej, men det handlar ju också, egentligen så kan man säga så här, det handlar ju också om att om man är intresserad och, eller tycker att det är viktigt att ha koll på vad kommer jag ha för räntekostnader på mitt bolån och vill binda det, då behöver man tänka så här. Och sitta och tänka, okej, kan jag binda under 3%, 2,99 lägre på 3 år eller längre? Finns det en möjlighet som min bank kan ge mig att göra detta nu, närmaste tiden? Jag skulle ta det. Och jag har ju tagit det själv. Därför att när vi kommer, ju längre vi kommer in i till årsskiftet och in på nästa år, så kommer de långa räntorna att ticka uppåt. Och då kommer det inte de långa, längre bolåneräntorna att röra sig ner, utan de kommer också att röra sig uppåt. Och då är det över 3% och går 3 mot kanske. Det är bara några år sedan, då kunde ju räntan ligga på 1,8%, även den långa räntan. Så vad trodde man då att det skulle, att det skulle komma i framtiden? Ja, det var ett typiskt drag av this time it's different. Ja, så att säga. Man trodde att det kommer aldrig mer bli höga räntor och så vidare. Nej, men jag tror att de flesta tittarna som har bolån har ju bundit tidigare för 3 år sedan, 4 och 5 år sedan till under 1,5% eller lägre. Och dit kommer vi tyvärr inte igen. Men något som också är intressant, vi pratade vad skillnaden var, för vi tittar på USA och Sverige, hur kan vi ligga så mycket lägre? En anledning är att USA har problem att få ner sin inflation. De har ju fortfarande inte nått sitt inflationsmål och ligger över det, va? Så att det är därför Fed är återhållsamma. De är rädda för att den här inflationen som har varit under Biden ska återkomma. Och den var ju ganska, alltså det är ju ett av de stora anledningarna till att demokraterna förlorar valet. Det vill säga, det är att folk, det har svidit i plånboken hos vanligt folk. Och sen så säger Kamala Harris att hon ska inte ändra någonting, va. Det tror jag är kanske nästan den viktigaste faktorn för att demokraterna förlorar valet. Och du sa här, förut tänkte man så här, this time it's different. Ja. Den här gången, nu är det annorlunda, räntorna kommer aldrig stiga. Ja. Det är bara några år sedan man sa det. Ja. Men nu säger vi egentligen att räntorna kommer aldrig att bli, de långa räntorna kommer inte under överskådlig tid bli så här låga igen. Sannolikt. Och jag säger det igen, vi ger ju inga rekommendationer som är bindande på något sätt, utan alla måste fatta sina egna beslut. Men det är en bedömning. Jag skulle säga så här, man tittar totalt på det nationalekonomiska systemet, så är det verkligen annorlunda den här gången. Därför att det verkar inte som de här gamla sanningarna som man har använt under, egentligen sen man tog bort guldmyntfoten, har fungerar längre. Nej. Så att man är inne i ett nytt okänt territorium. Jag har varit det kanske i 10 år nu. Vad innebär det? Ja, det innebär att man har fått ta till saker som man aldrig har tagit till i historien förut. Alltså det här med kvantitativa lättnader och man har satt ner på nollräntor, och det är massa sådana här experiment som man har behövt göra. Va? Men det är avslutat nu, kan man nästan säga. Eller vad? Just det här kvantitativa, vi fick ju en prislapp på det när Riksbanken för verksamhetsår 2022 redovisade 81 miljarder i förlust. Ja. Det var ju kostnaden av en exakt
överdrivet använd kvantitativ lättnad. Och kvantitativa lättnaden var ju när Riksbanken gick in i räntemarknaden och köpte statsobligationer från banker och från marknaden för att hålla de långa räntorna nere. Och det lyckas man ju med då. Man lyckas under ett tag. Men det är det som är grejen också. Du kan inte lyckas på lång sikt. Nej, men är det det vi ser nu? Att då när räntan var nere på kanske 1,8% för femåriga lån, att det var de kvantitativa lättnaderna, så de där 70 miljarderna, det gick till att subventionera människors lån egentligen. Indirekt gjorde det. Och det är egentligen två faktorer. Den kvantitativa lättnaden innebar ju att vi som privatpersoner kunde binda och under en tid ha väldigt låga räntekostnader för våra lån på boende. Men det innebar också sen, när räntorna började återställa sig, att de svenska privata bankerna tjänade väldigt mycket pengar på Riksbanken. Mm. Det vill säga staten, Riksbanken, sponsrade även bankernas enorma vinster som de fick 2022. Ja. Men inflationen är fortfarande på väg ner i Sverige, men vi fick en liten lätt uppgång på KPIF sist. Va? Ja. Och även i grannländerna har det liksom taggat upp lite grann. Så är vi på väg mot botten nu? Vi ska väl titta lite närmare på det och återkomma till det. Men vi fick ju preliminära siffrorna i förra veckan. De definitiva siffrorna kommer ju i torsdag, i morgonbitti. Vi fick ju de preliminära och KPI var ju oförändrat, 1,6%. Det som mäter allt. Mm. Och sen är det ju Riksbankens favoritmått som inte tar hänsyn till ränteeffekterna. Mm. Den gick upp från 1,1 till 1,5. Mm. Jag tror den kommer revideras ner kanske en tiondel, men det visade på att det skulle upp lite grann. Vi har pratat om det tidigare också, att det skulle kunna komma upp lite grann för oktober månad. Men vi är fortfarande under målet. Ja, fortfarande det borde upp lite grann. Men vi är fortfarande en bra bit under målet. Och givet det så har vi fortfarande, även med den här dubbelsänkningen som Riksbanken genomför, så har vi fortfarande egentligen för höga styrräntor. Ja. För du kan väl säga att, jag menar, ett enkelt vore ju att säga att har vi ett inflationsmål på 2%, ska vi inte ha en styrränta som är högre än 2%? Nej. Och nu ligger den på 2,75. Mm. Ja. Men vad säger ni om det här nu då, att inflationen är då under 2%, den är någonstans mellan kanske 1,5. Medan fastighetspriserna, de börjar ju ta fart. Och nu är det svårt att säga vad det beror på, men jag råkar känna till några exempel. Ja. Där man så har fått väldigt stora höjningar, kanske 20%. Kanske kopplat till nedläggningen av Bromma som man nu ser framför sig, att man börjar räkna in det, att priserna kommer stiga i vissa områden och så. Ja. Men vad skulle ni säga, kommer de här tillgångspriserna fortsätta upp på, som de har gjort tidigare? Kommer det ta fart igen? Du tänker fastighetspriser eller vad? Mm. Alltså, och även aktier och bitcoin kommer vi tillbaka till strax. Om man tittar på det långa loppet, hur det här varierar på kort tid är en sak, men i det långa loppet så har fastighetspriserna stigit under 30 år fortare än lönerna. Mm. Och den där divergeringen kommer inte kunna fortsätta i all oändlighet. Nej. Så det kommer vara omöjligt. Däremot nu när man gör förändringar, till exempel så kom det ju en utredning nu som vi pratade om i förra programmet, som vill att underlätta för att träda in för unga människor att träda in på bostadsmarknaden genom att inte kräva lika mycket handpenning, ha mindre amorteringskrav och så vidare. Mm. Och det är klart att det kommer ju då så att säga driva fastighetspriserna i och med att fler får råd att vara inne och konkurrera på fastighetsmarknaden. Men du säger att det här går inte i långa loppet. Nej. Och det beror på att räntebördan blir för tung helt enkelt. Ja. Så att, och det som jag sa, det kanske är spekulationer som folk gör nu i samband med nedläggningen av Bromma sannolikt. Ja, allting är ju det är ju egentligen vad som händer, så att säga, åt vilket håll det rör sig. Mm. Nu rör sig det lite positivt till att man ska kunna komma in och konkurrera på bostadsmarknaden. Det är klart att då prisar marknaden in det och liksom tar höjd för det redan nu. Mm.
Men det där kan ju vända åt andra hållet beroende på vad som händer i ekonomin. Mm. Jag skulle nog vilja komplettera med att ja, en del bostadspriser och fastighetspriser kommer att stiga i takt med att räntorna kommer ner. Men det kommer vara en splittrad bild beroende på var i landet vi befinner oss. Mm. Och varför kommer det vara en splittrad bild? Jo, när vi tittar på fastighetsmarknadens utveckling på längre sikt och så får vi ta hänsyn till hur kommer efterfrågan se ut på lång sikt. Mm. Och då får vi ta hänsyn till den demografiska utvecklingen. Ja. Och här ser vi ju, vi kommer in på det du säger, därför här ser vi ju att de nästa generationer som har tillräckligt bra löner och så vidare, ja men den minskar efterhand. Mm. Även om vi har en ökad befolkning så är det mycket av befolkningsökningen är sådana som har låg inkomst eller ett stort bidragsberoende. De kommer ju inte bidra till ökad efterfrågan på bostadsrätter och villor. Mm. Och samtidigt då har vi generationer som är på väg ut och lämnar sitt boende av åldersskäl. Och vi har en lite mindre generation som är tillräckligt betalningsstark på väg in. Mm. Så du kommer ju att få en inte alls samma starka efterfrågan på bostadsmarknaden som vi har sett de senaste 30 åren, eller 40, i framtiden. Mm. Och det här måste vi ha med oss. Mm. Därför att när efterfrågan är mindre, eller minskar i förhållande till utbudet, det här är ju ett dilemma som allt fler kommuner så smått börjar få upp ögonen för. Ja. Vadå? Ska vi inte ha inflyttning? Här jag tänker framförallt Stockholms kommuner som har byggt sin liksom ekonomi och sina prognoser på ständig inflyttning, ökat antal invånare. Ja. Aj. Tittar vi 2030 och framåt? Nej, det kan vi inte räkna med. Nej. Så här är ha ett inflytande på bostadsmarknaden. Absolut. Och det kommer innebära att det kommer inte alls stiga lika mycket. Effekterna kommer synas i mindre städer, lite utanför storstäderna tidigare. Mm. Och där tror jag vi ser dem egentligen redan nu, åtminstone i viss mån. Och det kommer även synas här i storstadsregionerna. Mm. Det vill säga potentialen för starkt stigande eller för tydligt stigande bostadspriser. Den är begränsad. Ja, det är ett stort byggande som pågår och som i många fall nu håller på att avsluta, skulle jag föreställa mig. Ja, och som inte kommer att genomföras. Nej, som kanske har också varit projekterat, men som inte kommer att sätta sig igång. Ja, så ni tror inte på fortsatta på kort sikt stigande, men på längre sikt kanske till och med fallande. Kanske till och med fallande, men om vi säger på kort sikt 1-2 år framåt, ja men där kommer priserna att bli bättre. På grund av lägre räntor. Lägre räntor och en mer, ska vi kalla det, normalisering. För vi har ju haft en ganska onormal marknad de senaste 5 åren här med pandemi, inflation, krig och hela. Men det är frågan om nominellt så kommer det säkert kunna ligga på en stigande trend. Mm. Men det är ju den reella skillnaden då, och där är, skulle jag säga, kommer människor vara beredda att lägga mer av sina pengar på boendet i framtiden? Och man har ju nu lagt mer och mer och mer på boende av sin reella inkomst. Va? Mm. Och frågan är hur länge man orkar och vill det jämfört med alla andra utlägg man vill ha, semesterresor eller köpa en bil eller så vidare. Ja, och så beror det på då, vad händer med inflationen? Ja. Klarar man att hålla emot kravet på att trycka pengar som vi brukar prata om? Ja. Som skulle kunna driva inflationen. Ja, på sikt driver det inflation. Va? Och även om pengarna slussas in i aktiemarknaden och fastigheter och så vidare, så är det ju en slags inflation, även om man inte räknar in det i KPI och så vidare. Mm. Så länge värdena stiger. Ja, och just nu ser vi inte några tecken på att saker och ting som ska öka inflationen av de naturliga skälen, det vill säga ökad konsumtion och ökade löneinkomster. Mm. Det kommer ju, vi är på väg in i löneförhandlingar såklart, och det ställs höga krav, men det kommer ju inte gå igenom särskilt höga krav på det. Så att, och vi ser ju konsumtionen i Sverige ligger på oförändrad och börjar avmattas lite grann. Och hela handeln hoppas ju nu på att julförsäljningen ska rädda årets resultat. Mm. Jag kan väl säga att man hoppas nog mer på kanske Black Week eller Black Month som
den sista veckan i november, som i många fall redan har börjat nu, fast när vi egentligen bara är inne i andra veckan i november. Det här Black Week har precis blivit Black Month. Varför det? Jo, men därför att handeln är desperat att få ut mer försäljning. Ja, ja. Men det här kommer ju inkräkta på julförsäljningen. Ja. Därför att jag menar, vi som säger att vi kan köpa saker och ting till bra priser nu i november, ja, men då, där går ju en del av julklappspengarna redan här. Och kommer vi inte göra köpa dem sen i december. Så handeln är under press. Under press, ja. Precis. Absolut. Och ekonomin också egentligen. Ja. Mm. Och tillbaka till in till Europa och Tyskland. Mm. Ja, för nu har Tysklands finansminister fick gå här. Och nu blir det nyval. Ja, varför fick han avgå då? Ja, varför? Varför fick han avgå? Nej, men de var inte överens om budgeten. Exakt. Mm. Och varför kom man inte överens om budgeten? Jo, därför att man börjar inse att den tyska ekonomin är i ett sämre tillstånd än man trodde. Mm. Att du egentligen borde behöva tillsätta rejäla stimulanspaket för Tyskland för att rädda tyska industrin och framförallt den tyska bilindustrin och kemitekniska industrin som är en stor del av Tysklands ekonomi. Mm. Varför uppmärksammas inte det här i media mer? Mm. Tyskland går skitdåligt. Ja, det är ju vår största... Det är vår största handelspartner. Och så fokuserar vi här på Trump kanske inför tullar som kommer att vara jättehemska. Ingen tänker på... Vi ser ju inte alls på det. Men vad är effekterna av att tysk bilindustri, tysk basindustri håller på att gå ner i backen just nu? Ja, och det kommer drabba oss. Det kommer drabba oss mycket värre än någon... Mm. Trump-tull, oavsett vilken nivå den hamnar på egentligen. Mm. Ska vi titta på tulleffekten? För du hade en bild på det. Ja, för jag menar ju att nu pratas det väldigt mycket om hur den här hemska Trumps tullar kommer att förstöra hela världsekonomin. Mm. Och diskussioner har varit och är att Trump inför tullar för att skydda och stötta den amerikanska interna industrin. Mm. Han vill att amerikanska företag ska inte hålla på och producera och etablera sig utomlands. Han vill att de ska göra det i USA. Mm. Och han vill gärna att utländska företag också kommer in till USA och etablerar sig, startar produktionsverksamhet, anställer amerikanska människor till att få jobb, förbättra hela den amerikanska ekonomin. Och sättet att göra detta är att höja tullarna och framförallt höja tullarna mot Kina och kinesiska företag. Mm. Och utifrån ett amerikanskt perspektiv så tycker jag att det här är helt rätt, helt bra när du vill säkerställa att amerikanska ekonomin ska gå bra. Du vill säkerställa att amerikanska medborgare ska kunna få jobb, ska kunna tjäna pengar bättre än vad man gör hittills och kunna bygga den amerikanska, ha möjlighet att bygga den här amerikanska drömmen för amerikanerna. Mm. Så som det en gång har tiden har varit tänkt och som fortfarande lever i sinnet hos jättemånga amerikaner. Ja. Mm. Och det här är en stor anledning till att han vann valet. Ja. För att demokraterna då, som man ska säga som är väldigt vänster, de har ju blivit någon slags elitparti som är mer intresserade av identitetspolitik och wokeness och allt sånt där. Istället för att bry sig om arbetarklassen i USA. Mm. Och där klev ju Trump in och talade direkt till arbetarklassen. Make America great again, jag kommer se till att jobben kommer tillbaka och så vidare. Va? Mm. Och det var en annan stor anledning till att han faktiskt vann valet. Då kanske kineserna får hjälpa USA att bygga upp sin industri igen. För att någonstans så måste man ju hämta kompetensen. Ja. Och sätta tullar, det är ju omvänt på att stimulera. Om man sätter tullar låter ju hemskt. Och man utesluter. Nej, det gör man inte. Men man höjer medlemsavgiften. Mm. Kom in, etablera dig i USA istället för att sälja utomlands från in till USA. Mm. Mm. Det vill ju Trump och det är det han menar med de här tullarna som han sätter. Då kan vi säga, vad blir då effekterna om vi tittar på? Okej, vi inför 20% tullar mot europeiska och svenska företag. Ja, är det 20%? Man har nämnt 10% tidigare. Men ja, men vi har räknat. 20% är något slags snittvärde. Inte på allt. Nej, det kommer ju variera. Men säg ett genomsnitt på 20%. Det kan vara 30% på vissa. Men det är mycket. På annat. Ja, allting beror på vad man jämför med. Ja. Hur har vi haft det tidigare? Ja, men vi har mycket produktion i USA redan. Och svenska bolag som producerar i USA. Ja, men grejen är så att eftersom det nu i allmän media,
gammal media, inte här hos oss. Nu propageras på hur hemskt det är med och hur Sverige och Europa kommer att drabbas av det här med de tullarna. Ja, du tror inte på det riktigt. Nej, och jag har tittat på det här och dessutom är det inte bara jag. Här Tax Foundation och Kommerskollega har också räknat lite grann på det här. För att om vi tittar 20% tullar generellt, 60% tullar på kinesiska produkter och varor. Och så tittar vi, vad är effekten om 5-6 år? Och då kommer man fram till att effekten för svensk BNP skulle innebära minus 0,02% som framgår här i bilden. Är det år 6 eller är det... Ja, om mellan 5 och 7 år. Så det kan bli en momentan större inverkan, men den kan klingar alla omställningar innebär ju ofta så att det kommer upp lite extra kostnader och medför lite. Men 0,02% är försumbar på. Ja, det låter ju väldigt. Men hur mycket av det här beror på att Kina kommer, att vi kan ta över leveranser som Kina tidigare har haft? Ja, har de högre tullar? Och de skulle väl få 100% tullar på vissa varor? I exemplet här har vi räknat på 60. 60. Men det kan vara 100, får 60 och 100% vi får, vissa, 40 och så i genomsnitt 60. Men jag tycker också man gör fel när man stirrar sig blind på Trump och tullar. För att skulle han bara göra tullarna så är ju det liksom ingen jättebra grej. Det intressanta är ju att han gör ju inte bara tullarna i ett vakuum. Han ska sänka företagsskatterna, göra det lättare för företag att anställa, ta bort skatter på lågutbildade människor, ta bort dricksen, inte bara dricksen utan även då om de jobbar övertid så slipper de betala skatt på övertiden och så vidare. Så det är ju många, det låter ju jättebra. Ja, det är många stimulanser för att stimulera amerikanska företag som man gör. Och inte minst då, börja skära ner på den gigantiska statsapparaten. Och då så får de mer pengar att handla för. Är det så man ska säga det? Och det är så. Kan köpa lite dyrare varor. Ja, för gå tillbaka till grundproblemet. Genomsnittsamerikanen idag som bor utanför storstäderna och de merparten av väljarna till Trump, eller många av dem, de har ju problem med att de tjänar inte tillräckligt mycket pengar. De måste ha dubbeljobb ibland. Och inkomstnivåerna är så pass låga. Genom att vi sänker inkomstskatten, olika skatter som du nämnde precis, Mikael, som ger mer utrymme för den amerikanska arbetaren. Ja. Du får mer pengar över. Och istället så sätter vi högre tullar för att få in ändå inkomster till den amerikanska staten. Den här växlingen, det är ju det som är den stora tjusningen och det är det som gör att den amerikanska ekonomin kommer att gå starkare än både Europa och Kina när den här processen sen är igång. Och det är det som leder till att dollarn kommer gå starkare. Den går starkare och det har den gjort också. Ja, och också en annan sak. När Trump vann, det är klart att han vann valet, så stack börsen. Därför att då börjar redan marknaden se, okej, här kommer det komma skattesänkningar, kommer komma skydd mot den amerikanska företagen, kommer bli lönsammare att driva företag. Och det är liksom, sen får vi se hur mycket han orkar göra av det här, för det är ganska tuffa åtgärder initialt. Han får hjälp av Elon Musk också. Det talade vi om, tror jag, i förra programmet. Elon Musk har ett toppjobb nu att skära ner den amerikanska administrationen. Ja. Och det som är intressant då, det är ju att Elon Musk hade en samarbete med Milei i Argentina som precis har gjort det här för ett halvår sedan. Ja, och vi ska komma tillbaka till Milei, för du hade ett klipp där man har dubbat Milei med hjälp av AI. Så det är väldigt spännande. Det är det vi har sagt, det ska vi göra här på Sveb TV. Så nu ska vi kunna prata både engelska och kinesiska. Department of Government Efficiency. Ja. Det är så vackert begrepp. Men det är det. Som ekonomer så gillar man det begreppet. En ny myndighet i USA som nu är tillsatt, som Musk ska sköta tillsammans med Vivek Ramaswamy. Och de två i det här. Det är precis som du säger, det här blir ju USAs motsvarigheten till Milei. Och bara det, alltså nedskärningar av byråkratin, massa regelverk, massa byråkrater, minska antalet myndigheter.
fan, det här är så underbart. Återigen, vi önskar att vi i Sverige, vi måste ta efter en nedskärningsmyndigheten. Var ja. Är den? Kom ja. Nu! Men då blev det en ny myndighet. Men det är kanske någon gammal myndighet som kan få byta namn. Ja. Det spelar ingen roll. Vi ska ha en ny myndighet som är helt opåverkad av gammal byråkrati, gamla tänkande och så vidare. Mm. Och den ska få fritt spelrum och skära i alla, nästan alla. Ja, så vi ska inte byta namn på Sida till nedskärningsmyndigheten. Nej, Sida lägger vi ner och sen kan vi sätta upp en kris- och katastrofmyndighet istället. Okay. Men det här är ju också väldigt intressant för Europas del. Mm. Nu pratar man bara om tullar. Mm. Men om USA, verkligen som är världens största ekonomi, gör det här programmet, det kommer ju så att säga, kanske tyskarna ska titta på. Och det kan bli, alltså det kommer slå in även politisk påverkan på Europa. Speciellt nu då, om gasen i botten trampas av det här programmet, att tillväxten tar fart och så vidare i USA. Mm. Och det är ju därför dollarn stiger också. Ja, ja. Därför att när man ser på vad kommer effekterna av Trumps ekonomiska politik innebära? Jo, en blomstrande amerikansk ekonomi. Mm. Och så jämför vi det med EU och Europa. Ja. Massa regleringar, våta filtar och en dyr energi. Dyr obefintlig försörjningsförmåga i energiberoendet mot andra parter för att kunna få energi. Ingen innovationsförmåga, eller en väldigt begränsad sådan som Mario Draghi presenterade i sin rapport i juni. EU kommer ligga hästlängde efter. Ja. Mm. Men, och det är det som är så intressant, för här lägger en press på hela EU att vi måste förändra oss och gå i samma riktning om vi ska ha någon konkurrensförmåga överhuvudtaget för att hänga med. Mm. Och det betyder ju att EU måste göra om sig och göra om sig radikalt. Mm. Och återigen, jag tror inte EU som vi ser idag kommer finnas 2030. Och det här hjälper till att lägga press på EU att förändra sig till en mycket mera livsinriktad och mer positiv inriktad. Och kanske marknadsinriktad. Jag tänker på olika så här klimatprojekt som är helt politikstyrda. Ja. Så vi måste komma in på Northvolt apropå ett sånt här projekt. Då. Men innan dess, Volkswagen är ju illa ute. Skulle säga upp, jag tror det var 30 000 personer som är varslade. Ja. Och lägga ner tre fabriker. Inte två som man pratat om tidigare som ändå är de första. Och lönesänkningar. Nominella lönesänkningar, det har vi knappt hört talas om i Europa. Och allt det här bekräftar ju hur dåligt det går i tyska ekonomin. Ja, precis. Och det kommer inte hänt förut. Volkswagen har ju aldrig gjort det här förut. Och vad har tyskarna gjort som är vansinne? Det är den här gröna vågen i Tyskland. De gröna har ju varit i regeringen nu i jag vet inte hur länge. Ja. Och man stängde sina kärnkraftverk. Det var liksom ett resurslöseri. Men du nämnde detta. Men de har haft en skatteväxling i USA där man går då från inkomstskatter, skatter på arbete och annat till tariffer då som de säger, det vill säga tullar. Men vi har ju haft den här skatteväxlingen också. Ja. Och då skulle man ju gå till och skattebelägga vad var tanken då? Arbete skulle minska skatt på, man skulle skatta på miljöåtgärder, skatta energi och, är det tänket tänker du på ser? Det förslag som kom nu här? Nej, det som veckan. Vi har hållit på med i decennier som ju var en miljöpartistisk idé att man skulle straffbeskatta energi och företag och miljö och annat. Helt vansinnigt. Ja, är det det vi skördar frukten av nu? Den frukten är ganska rutten in på insidan nu när vi har bitit i det. Ja, och vi kan säga så här, man hörde lite på debatten idag och EU-debatten bland annat, och där är ju det faktiskt så att där, nu säger man ju inte, nu tar man alltid två ord i sin mun, och det gjorde Kristersson nu, att man pratar om vi ska jobba mot de miljömålen, men i den mån att det inte drabbar enskilda människor och deras förmåga att ha ett vettigt liv. Mm. Och det har man, de två, det har man aldrig pratat förut. Det är ju en hel omvändning. Ja, egentligen är det ju det, va. Och när du börjar tala om det så kommer ju nästa steg att får du inte drabba människor i sin vardag, så kommer ju nästa steg som man inte har sagt ännu, men som vi kan läsa mellan raderna,
Det ska inte drabba företag heller. Nej, mm. nej. Men betyder det att vi ska få åka bil kanske istället för att cykla och gå i vinter? Ja, alltså det är... Ja, givet. Det kommer ju liksom... Det kommer ju... Det här att Trump går före... Mm. Han säger ju det här Green New Scam. Ja, precis. Jag tänkte vi kunde komma till det. Innan vi gör Northvolt, det, vi måste prata om Northvolt. Ja. Och exakt. Nu så kom det ju intressant information här. Det är bakslag. Volkswagens styrelserepresentant i Northvolt kastar in handduken. Ja. Och du nämnde innan att han har gjort det genom att bara meddela Bolagsverket att han inte längre är med i styrelsen. Och styrelsen verkar helt ovetande. Ja, det vet jag. Jag skulle säga att styrelsen är inte ovetande. Nej. Men styrelsen har inte annonserat detta. Därför att det här nyheten att Sven Furman, Volkswagens representant i Northvolts styrelse, lämnar var ju för att media, jag tror var Dagens Industri, upptäckte det via Bolagsverket eftersom Sven Furman har skickat in en anmälan om utträde ur styrelse till Bolagsverket, vilket man gör när man lämnar en styrelse. Han har gjort detta för han har bestämt sig och nu är det en process och det är liksom ingen återvändo om vi säger det. Det har föregåtts, fast det står ingenstans och framförallt så har inte Northvolts styrelse sagt detta av att han... På den här nivån på styrelser, du lämnar inte bara i tysta. Liksom, oj, det borde inte vara så. Stol är plötsligt tum. Vi får inte ta det. Du gör inte detta. Det här har varit uppe. Det har diskuterats i styrelsen, men det har stannat innanför lyckta dörrar. Ja, för deras presschef var ju helt ovetande. Det kom ju ett inslag här där han sa han hade ingen information. Och det är möjligt att han inte hade det. Nej, man ska ju tänka på vilket sammanhang det är. Northvolt är i extremt behov av investeringar. Och det är klart att det är ju ganska olyckligt att när man är i det läget och man går ut och ser att Volkswagen, som är en tung ägare i Northvolt, den största ägaren, lämnar styrelsen. Det är ju en ganska dålig signal. Skitdålig signal om man ska säga, vad ärlig var så att... Ja, det är väldigt undermåligt arbete av styrelse och ledningen för de visste om det här. Det är ingen tvekan, visste om det. För det här sköts inte bara att man lämnar i det tysta. Nej, och det är klart att skulle man vara en investerare i Northvolt och så ser man att Volkswagen är på väg att kliva ur på något sätt. Va? Då drar man öronen åt sig och vill inte kasta bra pengar efter dåliga. Till det här ska vi säga att Volkswagen har ju styrelserepresentanter i Northvolts konkurrent i USA. QuantumScape, som också är en batteritillverkare, solid state varianter på batterier. Där har Volkswagen 3 representanter i styrelsen. De är kvar. Så de har andra alternativ, och det är det vi ser nu. De drar sig ur Northvolt och de har något alternativ i Tyskland också kanske. Så. Ja, de har ett eget bolag som heter PowerCo, tror jag. Som är sin egen. Men grejen är som verksamheten går för Volkswagen nu. De har inte råd att satsa en spänn till i Northvolt. Men det är intressant här. Vi har ju tidigare spekulerat i att en potentiell köpare kan finnas i Kina, för som vill komma innanför våra tullgränser som vi kanske har eller får. Och det är faktiskt någonting som man bekräftar här nu i Dagens Industri. Så att vi får se om det... Men det här är också implikationer för att den här... Jag instämmer, den enda köparen är någon kinesisk intressent. Ja. Men jag tror också att den här kinesiska intressenten vet om att jag är den enda som är intresserad att köpa det här. Ja. Då har jag en förhandlingsposition. Ja. Att jag kan lägga skambud eller sänka mitt erbjudande. Ni får pengar. Men till den här värderingen och till de här villkoren och till att vi får det här inflytandet och kan göra det här och det här och det här. Och jag skulle säga att det inte är helt lätt för den befintliga styrelsen att hantera det här i nuläget. Framförallt kommer de låta det gå i konkurs, tror du? Ja, men vi kan inte utesluta detta. Och varför skulle de inte göra det? Om man säger så, de befintliga ägarna, hur mycket kan de tjäna på att bolaget är upp och går, men det blir, ändå det kanske blir, har tusentals anställda som kostar pengar. Det blir en balansgång där för befintliga ägarna. De har ju att välja på.
antingen så tar de det här skambudet och kommer få någonting. Ja. Eller så är det mer värt för dem att vi släppa bolaget. Va? Mm. Så det är ju den där beslutet man måste ta i bolaget, om det blir nu så att det kommer ett kinesiskt bud. Eller? Ja, det är ju ändå miljardbelopp, ett antal miljarder, ja, för att hålla det här igång några, ja, månader. Så är det ju. Norsvård kämpar ju med att försöka få in några miljarder i finansiering för att klara sig ett par månader framåt. Ja. Och bara det, kämpar för att få in några miljarder för att klara sig ett par månader framåt. Ja. Det säger ju vilket extremt jobbig situation det är. Men du kan inte finansiera två månader framåt. Nej. Utan vidare. Hur ska du klara nästa år? Men de enda som kan vara intresserade av det måste väl nästan vara de nuvarande ägarna. Om de tror att det kan höja ett bud. Ja. Eller varför skulle man hålla liv i det? Ja, så länge de vill ju hålla liv i det, så länge de själva slipper skjuta in massa mer pengar. Va? Ja, men vem vill göra det? Ja. Nej, men det är kinesiska ägare i så fall. Och sen så får man ju se om det där är... Och då ska det vara en snabb affär. Ja. Snabb affär. Mm. Och det här är ju dilemmat i en förhandling. Mm. Den i en förhandling som har bråttom och är under press är alltid i underläge. Så är det. Northvolt är i underläge. Mm. Kineserna kan vänta och vänta, men vi bjuder det här. Mm. Ja. Nej, och så sitter man i styrelsen. Hur fan ska vi göra? Ska vi acceptera det här? Kan vi försöka hitta varianter? Vi kan förhandla upp priset på ett eller annat sätt. Mm. Det sliter de med just nu. Mm. Och alternativet är ju att låta det gå i konkurs. Men låter du Northvolt gå i konkurs, det här är ju ett högprofilbolag. Ja. Kommer ju påverka de styrelseledamoternas personliga legacy, det vill säga renomén för styrelseledamöterna och ledningen. Och Peter Karlssons renommé är ju redan lite ifrågasatt, men styrelseledamöterna, deras renommé och aktning, om man säger, kommer ju också påverkas av vad blir utfallet av det här. Om det går i konkurs så är det ju naturligtvis ett negativt för deras renommé. Mm. Och det är också en variabel som är med och påverkar i den här... Men det är deras personliga renommé. Exakt. Så att det är frågan, de som står bakom dem och ska skjuta in pengarna, de kanske tänker mera på vad de kan förlora. Det finns ju ett fundamentalt problem som vi måste nämna samman. Och det är ju, varför har de kommit i det här läget? Mm. Och jag hörde det jag som är gammal produktionsnisse vet att det här, att göra ett sånt här batteri, det är väldigt, väldigt många steg. Mm. Och jag hörde teknikern sa att om det felar i det första steget så kommer man ändå ta den här produktionen fram i kanske 50-100 steg. Man märker inte det först. Nej, för i slutet. Och då har man producerat ett fullständigt batteri som inte fungerar. Mm. Och det här kan man då roa sig med, som jag som är matematiskt lagd. Va? Mm. Att om vi antar att varje produktionssteg har 1%, bara 1% som blir fel i en sån här lång kedja. När man 99% är rätt alltså. 99% är rätt, 1% går fel i varje steg. Om vi antar det, då kommer man genom en sån här produktionskedja, man bara får ut 30% batterier. 70% kommer bli fel och behöva kastas. Mm. Och om man då sen leker med att det är 5% fel, så dåligt är det inte. Vi har ju fortfarande bollat ut frågan, har de fått ut ett enda batteri fungerar? Och vi tror inte att de har det. Och då kan vi anta att 5% blir fel i varje steg. Mm. Då kommer ut 6 promille rätt batterier ur en sån här produktion. Så det man kallar då för yield eller felantalet i varje steg, det växer otroligt fort och så får man inte ut någonting. Nej. Och Scania kanske inte vill ta det där promillebatteriet och sätta det i en lastbil med risk för att det börjar brinna eller explodera. För det är ju en annan intressant detalj i det här nu, att Volkswagen backar ur som det verkar och Volkswagen har ju en väldigt stark koppling till Scania som ju var ju en viktig kund här. Ja. Så att, och BMW har ju redan backat ur, får man säga. Så både kunder och ägare håller på. Scania, jag menar, Volkswagen som stor ägare i Scania kommer naturligtvis påverka att Scania inte skjuter in pengar heller i Northvolt. För att Volkswagen som ägare vill ju hellre försöka få ut någon ska vi kalla det utdelning eller frigöra medel från Scania för att kunna ta till
Volkswagen själva än att de pengarna går in i ett Northvolt som man inte längre tror på. Ja, så det är en svår situation. Många komponenter i luften här. Ja, det är en delikat fråga. Om man stoppar in ett par miljarder till, hur mycket ökar värdet i förhållande till om man inte gör det? Det måste ju vara en springande punkt för ägarna. Ja, och för får jag vända på frågan. Är det någon annan än ägarna som i det här läget kan tänka sig att stoppa in pengar? Kina. Mm. Kinesiska. Att de skulle köpa någonting i det här. Ja, men de vill ju ta över ägandet i så fall, Kina. Ja, just men det här är ju anledningen. Att de skulle gå in som delägare nu, ta över någons post. Nej, det tror jag inte blir aktuellt. Nej. Jag tror kineserna kommer säga att vi köper allt eller inget. Vi och det här är vårt bud. Ja. Och det är det som Northvolts styrelse svettas med. Det är därför man försöker köpa sig tid genom att få in, om vissa ägare kan skjuta in lite grann så vi får ett par miljarder så vi kan få en tidsfrist på 2 månader till typ, in i januari. Förbi årsskiftet. Mm. För då kan vi försöka hitta andra lösningar så vi kanske får upp priset i en försäljning gentemot någon kinesisk ägare. Men då är frågan, den kinesiska ägaren, vill den ta över, kan det vara 2-3 tusen anställda där de flesta kommer från kanske Indien, Pakistan? Ja, hur ett övertagande, hur ett sånt köp går till, det kommer ju säkert vara massa villkor. Ja. Och när det gäller personal och vad man tar över. Och så kanske bättre att gå i konkurs, för då slipper man ju hela personalen. Ja, men frågan är vem som skulle vilja ta över ett konkursat Northvolt. Ja. Och det är ju också oftast, man brukar kalla det för vulture capital eller gamkapital. Va? Mm. När man vet att någon är i squeeze och cirklar man som gamar där och lägger skambud och går de i konkurs och köper man konkursboet och startar om. Va? Ja, det är fruktansvärt och även om vi kan ibland känna en viss munterhet över att vi någonstans har faktiskt genomskådat detta för väldigt länge sedan, så är det ju en oerhört sorglig situation för alla som har kanske satsat enormt med tid och engagemang. Och Skellefteå också. Precis. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Nu är det dags att beställa SvebTVs ekologiska vin. Beställ idag, i butik eller på internet, så har du vinet inom en vecka. Men det här är för mycket. Men det här, när man ska starta en obeprövad affärsidé i stor skala på en gång och få in mycket pengar, statliga pengar, europeiska pengar, också mycket statliga pengar men även en del privata. Mm. Ja, men chansen och som du var inne på med sannolikhet och så vidare. Ja. Och som vi var uppe med, som vi nämnde tidigare, det här med det här är ju precis tvärtom hur man bygger en hållbar affärsidé som Kamprad och Ikea som började i en liten skala, kämpa sig framåt bit för bit, det fick ta sin tid och sen så expanderar man lite grann i taget i efterhand. Mm. Här kör du ju liksom ett stora paketet med en gång på en affärsmodell som inte är beprövad och det har ju sina risker. Ja. Så att det här är ju en ska vi kalla det ekonomisk teori, återigen en läxa på hur man inte ska bedriva företagsverksamhet. Nej, ska vi släppa Northvolt och istället så går vi över och tittar igen på Trump och ser vad är det som händer där. Vi har pratat om tullarna. En annan sak vi berörde tidigare men som hade med vår tillväxt att göra, att det kom ju väldigt, väldigt bestämda besked kring migrationen och de har ju tillsatt en border czar, Tom Homan. Vi ska höra vad han säger. The proud pitchman of mass deportation. I got a message to the millions of illegal aliens that Joe Biden's released in our country. You better start packing now. Och det han säger här då det är att de illegala migranterna de kan börja packa nu för det är dags att åka hem. Mm. Hur kommer det här påverka Europa? Den här inställningen? Och Sverige? Det kommer ju liksom, det blir ju ett exempel då för Europa.
Och det finns ju många krafter i Europa som vill röra sig i den här riktningen också. Mm. I Italien och i Frankrike. Ja, det är ju starkt momentum egentligen. Det är starkt momentum med den frågan. Mm. Och nu när USA går före så jag tror att vi tittar bara på det vi pratade om tidigare. När du får in människor som inte kan konsumera och inte kan köpa bostäder. Mm. för de är kanske analfabeter eller outbildade och så vidare. Det tynger ner Europa. Mm. Och det är ju samma, det är ju det amerikanerna säger, att det tynger ner. Och dessutom då så kommer in människor som inte kan försörja sig själva, så driver det en massa andra problem med kriminalitet och så vidare, en skuggsektor och så vidare. Och det ser vi också i Sverige. Men vad skulle hända om detta verkligen skulle ske här i Sverige? Jag tänker på, vi pratar ju om den enorma bostadsproduktionen som vi har i Stockholm. Mm. Och lägenheter, om lägenheter skulle börja stå tomma, helt enkelt. Mm. Eller de kommer aldrig hitta köpare eller hyresgäster. Dröjer nog innan vi kommer dit, skulle jag säga. Men jag tror utvecklingen i USA och just hur man kommer hantera alla illegala invandrare kommer att följas med stort intresse från Europa och Sverige. Hur det rent praktiskt ska kunna hanteras. Hur kommer det praktiskt kunna hantera att utvisa stora mängder av personer, illegala personer som ska lämna landet. Mm. Så hur den praktiska processen för den här, ska vi säga, utvisningen eller återvandringen, vilket man nu vill se det, det kommer att bevakas med stort intresse i Europa och i Sverige. Mm. Det är en annan effekt också då, när man har den här strikta signalen nu från den amerikanska staten. Det kommer också minska incitamenten för folk att vilja åka dit, för du vet att man åker ut direkt. Det är den första effekten. Det kommer vara den tidigaste effekten. Men sen finns det ju de som menar att den här stora migrationen som vi har haft till Europa och Sverige, att den på något sätt har underblåst vår ekonomi också. Det har ökat möjligheten att få ut belåning och annat. Stämmer det? Nej, det skulle jag säga. Man kan inte bara säga svepande så. Vissa, vi tittade ju på Singapores grundare, hans kommentarer, att får du hit arbetsvilliga, välutbildade människor så är det bra, men får du hit, vad kallar han dem för? Fruit pickers. Då är det ju katastrof. Mm. Och det är väl lite det att vi har ju också haft lyckosam invandring när finnarna kom hit och chilenarna och så vidare och faktiskt producerade. Mm. Men nu har vi ju tagit hit massor med människor. Vi har pratat om 1 miljon kanske. Ja, men närmare oss 1 miljon analfabeter inom något år. Här. Och de är ju, det blir bara en kostnad som tynger ner den svenska ekonomin. Mm. Så det går inte att se någonting, så att säga, det finns inga ekonomiska intressen som skulle kunna motivera detta egentligen. Eller finns det några som tjänar pengar på det? Det är alltid de som tjänar pengar på sådana. Men det som Mikael är inne på, alltså det är... Totalt sett så är det väldigt negativt. För ekonomin. De typerna av människor. Den delen av invandringen, illegal eller icke-illegal, den del av invandringen som inte producerar någonting och inte har möjlighet att producera någonting. Nej. Det är en belastning för ekonomin. Ja. Och det innebär massa extra kostnader för välfärd, för samhället i sin helhet. Det går liksom inte att komma ifrån. Hur man än vänder och vrider på så är det här resultatet. Men det höjer vår BNP. Man kan höja BNP, men det är ju inte någon nytta eller något värde. Rent siffrmässigt så... Ja, vi kan krossa fönster ute hela tiden om igen. Mm. Och det höjer BNP, men det skapar inget nytt, det är inget mervärde, ingen nytta liksom. Man kan ju säga så här, varje människa som kommer hit och inte kan försörja sig själv, det måste vi försörja ur våran plånbok. Mm. För det finns ju inga gratispengar någonstans. Det här är en enkel ekvation egentligen. Väldigt så enkel. När Trump börjar driva den här frågan så är det ganska sannolikt att det smittar av sig till Sverige och Europa. Ja, i takt med att ekonomin både i Europa och Sverige blir sämre och sämre. Mm. När inte företag och när inte den ekonomiska tillväxten kan generera skatteintäkter och avgiftsintäkter till statskassan i någon tillräcklig omfattning samtidigt som välfärdskostnaderna ökar. Det är inte en hållbar ekonomi. Nej. Det vet alla. Nej. Vissa kommer att försöka skyla över det där och hoppas på det bästa.
Men du nämnde hållbarhet och då ska vi titta på en annan aspekt av det, tänkte jag. Och det, vi har detta som vi har uppmärksammat i tidigare program där Trump talar om climate scam. But Kamala's energy disaster stops the day I take office. We will terminate the Green News scam immediately. I will stop energy price hikes. I will rescind the natural gas export ban. They ban it. They ban it. They don't know why. If you ask them, why did you ban it? We don't really know. We'll have energy independence again. Think of it. Energy independent. Och han kommer tillbaka till energipriserna. Mm. Mm. Så att är bilden här att våra höga energipriser som vi har fått nu med kärnkraftnedläggning och att vi stoppade gasen i Europa, det är en kanske den viktigaste orsaken. Det är liksom välfärd. Egentligen kan man, den är väldigt simpel att förstå vad som skapar välfärd. Det är hur kloka människorna är i ett land, alltså deras utbildningsnivå och kompetens och så vidare. Det är tillgången till billig energi. Mm. Det är liksom grundbultarna. Och tar du bort billig energi, ja, då kommer det försämra tillväxten i alla länder. Mm. Billig energi och kontinuerlig tillgång till liksom, ja, det ska vara kalkylerbar. Kalkylerbar energi. Mm. Precis, den ska vara förutsägbar. Du ska veta att det finns tillgång till energi så billig som möjligt. Ja. Priserna kan ju variera av olika skäl, men den ska finnas en kontinuerlig och planerbar tillgång till energin. Vilket är det som miljövänstern inte fattar. Nej. Ja, så det här blir en effekt av Trump. Och jag tänkte vi kunde se på ett möte som pågår nu då, det är COP29 i Baku och det är 40-50 000 människor som är där och som har flygit dit, får man anta. Privatjet allihopa. Ja. And this is another SOS to the planet. Idag lämnades klubban över från förra årets ordförande till Mukhtar Babayev från Azerbaijan som ska leda mötet nu under 2 veckor. I Baku samlas omkring 40-50 000 människor för en klimatmässa och politiska förhandlingar. The COP29 presidency's top priority is to agree a fair and ambitious new collective quantified goal on climate finance. Det blir Babayevs svåraste uppgift att ena rika och fattiga länder kring ett nytt mål för klimatbistånd. Från dagens 100 miljarder dollar om året till kanske 1000 eller mer. Det är de fattiga ländernas krav för att ställa om, anpassa sig och skydda sig mot de skador klimatförändringarna ställer till med. This crisis is affecting every single individual in the world one way or another. No country is immune. Ja, och det är SOS från planeten, men Trump bryr sig ju inte om detta och tror uppenbarligen inte på det. Det är många som ifrågasätter detta. Mm. I det här mötet säger man att man ska in 100 till 1000 miljarder dollar från de rika länderna. Konkret ska de använda pengarna till? De ska gå till de fattiga länderna. Bland annat så aspirerar Kina på att få ta emot av de här pengarna. Vad ska de fattiga länderna göra för att förbättra klimatet? Det kommer bara, får de pengar så kanske de kan förbättra sin egen ekonomi på något sätt och så vidare. Men allt det här handlar ju egentligen bara om att göra en massa mellanhänder som ska förmedla och sätta upp organisationer som ska genomföra. Kanske var de som var där i mötet. De som är här, ja men vilka är där? Mm. Vad jag saknar i hela klimatpolitiken det är vilka konkreta åtgärder kommer faktiskt göra en klimatskillnad. Inte att vi skänker pengar hit och dit till och gör massa utredningar hit och dit. Skänker pengar till u-länder vad det nu må vara. Ska vi bygga någon damm eller ska vi förbättra deras energitillgång? Ja, men det är inte klimatpolitik i sig. Nej. Det är ju näringspolitik för att länderna ska kunna bli självförsörjande i energi. Mm. Oavsett om det är urländer eller inte. Mm. Så att det här med klimat, det är ju en etikett som döljer en massa utredningar, massa mellanhänder, massa byråkrater som tjänar pengar på någonting som egentligen har som egentligen, när vi tittar på det i praktiken, handlar om någonting annat. Mm. Och det som också är intressant nu, det är ju hur man nu resonerar i Europa. Och det som kommer upp nu när Trump kanske går ur
Parisavtalet och allt vad han ska göra. Då måste Europa kliva fram. Och i svensk debatt så måste Sverige, vi är så dåliga, vi är så sämst i att försöka nå klimatmålen, säger man. Och det låter som att Sverige är en riktig miljöbom. Vi ska, för då kommer du in på en annan fråga. Det var så sent som igår så ville man prata om metan och att vi ska minska vårt metanutsläpp. Stackars kosse. Och det är de här kossorna som inte framstår så vackra i det här inslaget. På FNs klimattoppmöte i Glasgow för 3 år sedan lovade en rad länder, inklusive Sverige, att minska sina metanutsläpp med 30% mellan år 2020 och år 2030. Doing that will immediately slow down climate change. Men Sverige är med dagens politik långt ifrån att nå metanmålet. Ja, vi har inte bara ett koldioxidmål där vi ska vara bäst. Nej. Vi har ett metanmål. Men det som är irriterande, det har vi tagit upp många gånger här på Sveb-TV, det är att när man tittar på det faktiska objektiva utsläppen, vilket man aldrig nämner i mainstream-media, där det nämns det bara att vi är så långt ifrån målen och vi minskar för sakta och ändringen går för långsamt i Sverige. Vi är redan dubbelt så bra som alla andra länder. Mm. Varför ska vi gå kraftigt före, vilket slår på våran egen ekonomi och slår på bönderna i det här fallet och på våran matförsörjning och även då på konsumenterna som får dyrare priser. Mm. Vi är ju redan dubbelt så bra som alla andra västländer. Varför säger inte politikerna detta? Det säger de aldrig. Nej, vad kan det bero på? Är det för känsligt? Eller är det det är snarare det att det är känsligt eller att man får massa kritik som man kanske inte är helt komfortabel med att bemöta. Men problemet här med mål, det är ju att precis som i fallet med Northvolt har du satt orimliga målsättningar från början. Jag menar, Northvolt skulle ju, när det inleddes, drog in massa pengar. Det skulle vara klart up and running för flera år sedan, fullproducent och så vidare. Målsättningen som var satt på fel grunder, man har inte gjort sin analys ordentligt, man har inte insett vad är för risker som dyker upp på vägen och så vidare. Northvolt satte fel mål, alltså har de hamnat i det här läget. Klimatindustrin är samma. Du sätter ett mål och sen skyller du på att vi är för långt ifrån målet. Nej, vi har fel mål. Ja. Vi har orealistiska mål. Men media, vänstermedia tycker ju om att driva. Nej, men vi har satt det där målet. Det gäller oavsett hur verkligheten är. Vi har lovat FN, sa de i det här inslaget. Ja, men vad fan? Vi har lovat FN att vi ska minska så mycket. Och vad vi kommer se, det är ju att regeringen kommer ju sen efterhand när man har mognat säga att vi kan inte uppnå det här målet. Det här målet är fel. Ja. För det har för stor konsekvens på vår ekonomi, på våra medborgare, påverkar vår möjlighet för en god välfärd. Alldeles för negativt. Mm. Alltså måste vi ändra på målen. Ja. Och det är det som snart kommer att ske. Vi är inte där ännu, men nej, det kommer. Du säger det kommer. Därför att klimatmålen är helt utopiskt. Felbedömda. Det finns inga riktiga kalkyler. Och de är orättvisa också. Ja, orättvisa. På det har vi ju visat att Sverige skulle ju... Vi skulle kunna strunta och göra någonting i flera år för att de andra ska komma. Ja, precis. Ja, absoluta termer så är vi bäst i klassen egentligen. Ja. Om man nu är orolig för koldioxiden och metanen. Ja, men låt oss anta att vi är oroliga för det. Så är vi ändå bäst i klassen och vi skulle bara kunna säga kom ikapp oss, sen kan vi börja sänka. Sen har vi kommenterat Stockholm Exergi och vi ska inte gå för djupt i det, men jag ville bara uppmärksamma en ny annons och nu är det Erik Rylander som ställer upp här och förklarar varför man ska ta bort koldioxiden. Och de har räknat fram här att de har tecknat avtal på att de ska fånga in 400 000 ton och varje kilo koldioxid kostar ungefär 1 krona. Så de har redan kalkylerat in 400 miljoner om året ungefär i den här verksamheten. Vi får väl se när det ska förverkligas. Ja. För det här är ju helt styrt av politikerna. Ja. Med koldioxid, de här utsläppsrätterna. Om de ändrar inställning, så då faller ju hela det här affärscaset. Ja, det är ju 2 invändningar mot det här. Är det här någonting som egentligen Stockholm Exergi i sin grundläggande affärsmodell ska syssla med? Mm. De ska ju producera fjärrvärme.
och leverera ut i Storstockholmsområdet. Ska man då hålla på med det här som är ett sidospår i grund och botten, fånga in koldioxid för att det ska grävas ner någonstans i någon förvaring. Jag ska se om jag kan hitta, få mer information om själva hur kalkylen ser ut, givet att det finns någon. Ja. För då kan vi komma tillbaka till det här. Men jag menar att grundläggande så ligger det här utanför deras ordinarie affärsmodell. Och då betyder det att det här använder man för att se bra ut. Liksom, det här är liksom påfågelsdräkten, ut med alla fina fjädrar. Vi är så här duktiga, är vi. Den andra grejen är sen att okej, det finns en kalkyl och så vidare. Och sen ska vi gräva ner koldioxiden som då sen har fångats in. Är det den bästa lösningen på problemet? Det vill säga, kan vi inte använda den här infångade koldioxiden till någonting annat som kan ge nytta till kanske exporteras till länder som har behov och som vill bygga stora växthusanläggningar och få in koldioxiden där och göra nytta i växthusmiljö till exempel. Så jag har ju två invändningar mot detta, nämligen att du har inte tänkt färdigt. Du sen är för snabb ut. Det här bygger ju på att de ska elda med någon form av olja eller kol eller kanske flis. Så det betyder att man kan ju inte gå över till kärnkraft, för då finns det ju ingen koldioxid att fånga in längre. Så hela caset försvinner ju om någon skulle börja använda el. Det är ju för lite information, men av den lilla informationen som man har så börjar det, även det här se ut som ett Northvolt case. Ja. Storskaligt. Ja, vi dömer ut det. Storskaligt, ej beprövat. Vi vet inte hur den finansiella kalkylen ser ut. Vad händer när det blir stök, förseningar, fördröjningar på vägen? Vad händer om de får inte in fler? De ska ju ha in till 800 000 ton ju. Går de ut och vad händer om man inte får det? Vem ska skjuta in mer pengar? Skattebetalarna eller? Det roliga i det här är, om man nu tittar på vi har ju pratat tidigare om det här med när man införde kapitalism i Sverige, och vi fick alla våra uppfinnare och entreprenörer som jobbade mot en marknad. Nu verkar det som att de här entreprenörerna, de är jättebra på att mjölka ur den här skattepengar. Ja, skattepengar. Det finns ett politiskt tryck på det här med klimateffekten och höjda temperaturer. Då är det flockas en massa entreprenörer som kommer med idéer om hur de ska kunna mjölka ut statskassan. Ja, det är väldigt farligt. Vi har talat om det tidigare i andra program, att ingenjörstidningen Ny Teknik, den handlar ju bara om sånt här numera. Ja. Det handlar ju nästan inte om teknik, utan det handlar om hur man ska få den här typen av projekt igång. Ja. Jo, men det är för att vi under lång tid har det matats in att det här är det rätta sättet att tänka, det rätta sättet att göra, utan att gå till botten, göra en grundläggande kalkylen, räkna på vilka är riskerna, vilka konsekvenserna. Ja, det saknas. Exakt. Och då får vi en sån här avart i kapitalismen. Ja. Bidragskapitalismen. Som är en avart av den, ska vi kalla den rena kapitalismen. Ja. Och som då handlar om att mjölka ur så mycket pengar som möjligt utifrån någonting som politiskt sett anses vara korrekt. Ja. Men då ska vi gå in på ett annat teknikområde, om man får säga så, som kanske hör mera framtiden till. Ja. Och det är AI. Och där hade du, Mikael, ett klipp med Milei. Ja, och det som är intressant, dels är det intressant att lyssna på vad Milei faktiskt säger. För det ger, tror jag, en spegling av vad som kan komma att hända i USA. Men sen är det också intressant att se hur det här sägs. För det görs med hjälp av AI. Så det är dubbelt intressant det här klippet. Så det är Milei som har ett väldigt intressant budskap. Men det är intressant också därför att man har använt AI för att dubba honom till engelska, och hans munrörelser stämmer med språket. Hans röst och hans munrörelser är gjort med AI. Ja. Så det är rätt fantastiskt. Han pratar egentligen spanska i det här klippet. Ja. Many times I have been asked what it is, how I feel about being president. And I say that for me it is just another job, that I was given a job description that was to reduce inflation, grow the economy and end insecurity. Han hade lovat att sänka inflationen och höja ekonomin. In other words, I don't care what the polls say. I don't care about anything. I do what I have to do. Han ska göra det han har lovat att göra. You have the image to consume it. In other words, what is the use of having an image if it is not to consume it while governing, to make decisions? So, look how interesting all. The politicians looking at the polls, making political calculations, all ended up with a horrible image,
and also ruined the 46 million Argentines. Ja. Så han talar om tidigare politiker som har brytt sig om sin image och opinionsundersökningar och som har förstört landet. Ja. Nu. Så är det. Mm. Och det här med opinionsundersökningar, nu måste jag gå tillbaka till amerikanska valet. Ja. Opinionsundersökningarna inför amerikanska valet var ju så fel. Mm. Förutspådde att det här skulle handla om att det var jämnt mellan Harris och Trump. Det var inte alls jämnt. Det blev ju en stor seger för Trump. Mm. Och det var ju inte så svårt att se. Och följer man utvecklingen som det visar sig, vad tror du bettingmarknaden? Jo, Trump seger. Vad tror du finansiella marknaden? Trump tror också på Trump seger. Vad säger opinionsundersökningar? Nej, Harris kan vinna. Men det kommer vara jämnt. Så är det inte så att opinionsundersökningar har blivit ett verktyg för att påverka opinionen? Exakt, det är det som är opinionsmanipulation kanske är ett bättre namn. Mer eller mindre. Mer eller mindre, ja. Precis. Du, i ditt urval av vem som ska svara eller vilka grupper du vänder dig till som ska svara, så får du också en vinkling på det hela. Du kan inte få en fullständig objektiv uppfattning. Och sen är det så, men när du ställer frågan till folk i en opinionsundersökning, hur vet du att folk kommer alltid vara sanningsenliga? Mm. Man kanske säger att nej, men jag vågar inte säga vad jag egentligen tycker. Nej. Så jag säger det som jag tror att man vill att jag ska tycka. Mm. Ja. Även i opinionsundersökningar. Mm. Ja. Även om du är anonym. Så är det ju. Och då får du inte den objektiva sanningen. Och det är ju ett stort problem med opinionsundersökningar. Svensk media, det jag tror många svenskar blev chockade över att Trump gjorde storslam. Därför att i svensk media låter det som att man, det är bara idioter som röstar på Trump. Och så framställs den lilla minoritet som inte håller på Harris. Ja. Men du nämnde marknaden här som hade gjort bedömningen att Trump skulle vinna. Ja. Och vi har tidigare talat om att oljemarknaden tror inte på ett stort krig i Mellanöstern. Nej. Oljan ligger kvar och skvalpar runt 72 dollar för bränt. Ja. Så att vi, det är ju ett lugnande besked egentligen. Om någonting så är oljepriset på väg neråt. Ja, till och med det. Ja. Ja, precis. Och det är ju en signal ska öka nog att det är inte... jag tror fortfarande inte att Israel kommer slå ut den iranska oljeproduktionen. Nej. Det de kommer slå ut mot i nästa gång i så fall, efter att ha gett sig på militäranläggningarna, det är ju deras kärnvapenanläggningar. Ja. Ja, det kom faktiskt till information där man talar om att det är nära förestående. Men vi får se. Vi har ju här på Sweb TV inte legat på latsidan när det gäller AI. Jag tänkte vi kunde ta några bilder ifrån vår sång om Sverige 2030. Rötter i svensk tradition. Svenska värderingar hand i hand bygger vår framtidsvision. Och de här första bilderna här med den här jordbrukaren, lantbrukaren och även de här männen som skakar hand är ju helt AI-gjorda. Det är människor som inte finns faktiskt. Nej. Så att, de var ju väldigt autentiska. Och sen här kommer det bilder på personer som, bara några exempel på personer som har betytt en hel del för Sveriges historia. Men det här är, vad ska man säga, det är karikatyrer snarare. Mm. Där Gustav Vasa kan man ana att det är, och även Astrid Lindgren och Gustav Dahlén och Nobel, Tage Erlander och faktiskt även Platon. Ung Tage Erlander. Ja, det är det faktiskt. Ja. Så att, det är några exempel. Och faktum är att när vi sökte på personer som hade betytt mycket för Sverige, då kom det bara upp sådana här förslag på migration, invandrare, och det här är Google då. Ja, så att alla de första sökningarna, fick inte upp några personnamn överhuvudtaget. Nej. Googles vinkling. Ja, det var deras vinkling. Men vi tyckte att de här har betytt mer. Här har vi några då med Nobel och vad heter han? Gustav Dahlén. Som är en resultat utav den liberalisering vi gjorde då på, som du har nämnt, precis. Och Gustav Dahlén som ju grundade AGA som ju blev ett världsföretag och som har betytt jättemycket. Och Platon, det är ju kylskåpet och Electrolux och hela den. Men vem som är längst till vänster, det är jag lite osäker på här faktiskt. Ja, jag kommer inte heller ihåg om det är. Nej, det får vi kanske återkomma. Men det här är ju lite, och även den här melodin är ju AI-genererad och även texten är baserad på
visionen för Sveb-TV och Sverige 2030. Ja. Så lyssna på den, och jag måste säga att jag blev nästan lite förskräckt när jag konstaterade hur bra den var. Ja. Och jag tror faktiskt att den fungerar så att de har tagit in mängder med musik och texter och helt enkelt plockar lite här och lite där och sen omskapar, men faktiskt lyckas göra det på ett väldigt imponerande sätt. Det som man framförallt nu ska börja se upp med, det är ju när AI kan börja göra identiska röster för andra personer. För att det är ju ett sätt att lätt kunna gå ut och agera bedrägligt via telefoni. Och det här som du nämnde om risken för fake, faktum är att jag bad en person att bara skriva lite text och få det att låta som mig själv, och då blev resultatet så här. Det här är alltså inmatad text. Nog kan man höra att det inte är Mikael, men rösten finns ju där. Det är kanske uttalet som inte är helt hundraprocentigt. Och så finns där en dialekt som inte heller stämmer riktigt. Donald Trump, klimathotet, islamister, globalister. Det är sånt som jag kommer prata mycket om. Och det här är ju som ett litet skämt får man säga, men ett ganska allvarligt skämt. För den här dialekten som man kunde ju höra avslöjar ju att det är inte jag. Men de som inte känner dig noga men har träffat dig skulle... Jag tycker att det där låter väldigt mycket. Alltså, det låter 95% Mikael Wilgert. Och hade man sagt till den att det ska vara... Hade den ringt mig, då hade du trott att jag har pratat med dig. Ja, och jag har berättat i tidigare program, det finns en film som jag tror ligger uppe på SVT fortfarande som heter Influencer. Och där man också använder AI. Det är en ganska bra film faktiskt. Det är en skräckfilm. Ja. Det är klart, det här gör ju att det här farhågan med deepfake faktiskt måste tas på allvar. Ja, vi måste hitta sätt att avslöja de här fejken, och det tror jag ingen har gjort ännu. Men det kunde väl få bli en svensk paradgren istället för batterier. Ja. Ja, men med AI kan du skapa en influencer. Ja. Både till bild och till ljud, och får det låta hur autentiskt som helst. Du får massa följare och styra den lite hit hur som helst. Och sen masstillverkar du det här i olika typer av influencer. Och plötsligt så vet du inte vad som är genuint? Och jag skulle säga den här musikvideon, jag tycker väldigt mycket om den, och den säger ju verkligen det som vi vill säga. Ja. Så att det här är ju bara ett verktyg. Så att man får inte glömma det, men man kan tycka att det här är så att säga, det tar bort den konstnärliga förmågan eller ersätter den. Och det är klart att den kommer att göra det. Ja. Men å andra sidan, det är ett verktyg, och om vi inte använder det då missar vi en viktig poäng. Mm. Jag håller inte helt med att det kommer ta bort den konstnärliga förmågan, men det kommer tvinga de som är aktiva inom konstnärliga utövande att ompröva och utvecklas på ett sätt som i så fall AI inte enkelt kan kopiera. Och det är ju så som har varit i alla när vi har haft teknikskiften och så vidare. Vi befarar ju att branscher och människor kommer att slås ut. En del kommer naturligtvis göra detta, men hela branschen går ju inte omkull. För den måste anpassa sig efter omständigheterna, vidareutvecklas och sen hitta en ny nivå och en ny inriktning för sin bransch framtid. Ja, även konstnärer menar det, ja, precis. Det kan vara så att konstnärer som tar de här verktygen i användning får ännu större framgångar. Yep. Och även jurister, för det här juridik är ju ett jättefint område. Eller läkarkunskap. Ja. De läkare som använder AI kommer naturligtvis kunna få hjälp i att ställa diagnoser och effektivisera sitt arbete. Ja. Det som är kvar då för AI är att den ska börja vilja någonting själv. För även när man skapar en sån här musikvideo så är det ju människor bakom som velat göra någonting. Och bett AI om hjälp för att åstadkomma någonting.
Och det är fortfarande människors behov som man försöker uppfylla, va? Jo. Så att det är inte AI som har velat göra den här... Nej, den här videon avspeglar ju det som vi vill. Ja, exakt. Så att, får jag säga det, jag sa i något sammanhang att den här utvecklingen går inte att stoppa. Och Nej. Det var en kommentar som sa att jo, det går visst att stoppa. Och jag tänkte, jag kunde bara säga varför jag menar att det inte går. Därför att om vi säger så här, vi ska lägga... För EU försöker ju stoppa AI. Ja. Och lägga band på det. Men om EU lägger band på det, då kommer utvecklingen att ske någon annanstans och då måste man stoppa det över hela världen. Ja. Och det kommer sannolikt inte att gå, utan de som använder det kommer bli mer framgångsrika och snarare ta över. Ja, så blir det. Återigen, det är ju det handlar om, alla teknikskiften. Det gäller att försöka fokusera på, ja, men vad kan vi få för nytta av detta? Mm. Hur ska vi anpassa eller förändra vårt hittillsvarande beteende så att vi kan lyfta det en nivå till eller skapa mervärden. Mm. För det är ju det som det är ju så man måste förhålla sig till det här. Mm. Istället för att bara säga nej, minsann, det här är så hemskt så jag vill inte vara med längre. Nej. Men det är klart att man skulle kunna... Det här pratades om när vi fick datorer, det här pratades om när mobiltelefoni och allting kom in och så vidare. Alltid finns det någon som naturligtvis inte kan se eller vill se vilka möjligheter som finns. Sen det finns ju baksidan också, men man kan inte bara... Alla mynt har en framsida och en baksida. Mm. Och det är klart att vill du bara titta på baksida hela tiden, ja, men då blir du en bakåtsträvare. Då kommer du ingenstans i livet eller framåt. Och då vill du bara lägga förbud och begränsa om och om igen. Mm. Men du måste ju titta på möjligheterna och se hur kan vi använda det här på bästa möjliga sätt och sen försöka begränsa baksidan. Ja, man kanske skulle se till att det finns en riktig straff och lagstiftning kring missbruken. Mm. Ja, men det gäller också att hitta metoder för hur ska vi identifiera när det är missbruken. Ja, hur kan vi visa på att det här har du använt AI på ett bedrägligt och brottsligt sätt, alltså kommer det bli ett straff för dig. Och jag har tänkt på BankID som man missbrukar så mycket nu. Det är klart att bankerna skulle kunna hjälpa till ännu mer att förhindra den här typen av... Ja, och då kommer det nya varianter på BankID som är ännu bättre eller ännu skarpare eller ännu svårare. Och som gör att man inte lika lätt kan föra över pengar snabbt och så är de omöjliga att få tillbaka igen. Kanske. Ja, men så är det ju. Ja. Det är klart, all teknik kan ju missbrukas. Så att, och det gäller väl liksom att hitta en nivå där man då reglerar avarterna på något sätt, men ändå låter det positiva. Och problemen, precis som du säger, det kan missbrukas. Det blir ett större individuellt ansvar att försöka hålla koll på riskerna med det hela. Ja. Och vi har ju sett väldigt många äldre som har drabbats av bedrägerier redan innan AI i olika form. Där bedrägare har ringt eller mejlat och fått tag i deras bankkonto och inloggningsuppgifter, tömt deras konton och sedan dragit iväg. Det kommer i takt med att det kommer ny bättre teknik, så ökar det också ansvarskravet på individen. En sak som kan vara värt att begrunda då möjligen, det är ju detta att när man sitter i videokonferenser och man pratar mycket personliga saker kanske och detaljer som ju då kan användas av AI för att bevisa att jag är den jag säger att jag är. Om du vill misstänka att det är en fake och så säger du någonting som är väldigt personligt som bara du vet eller den personen du pratar med skulle veta. Men om de samtidigt har tillgång till allt som du säger på Facebook och alla videokonferenser och alltihopa, det blir väldigt lite som är kvar och som verkligen är superhemligt. Men vad blir kvar? Ja. Vad blir kvar? Ja, vad blir kvar? Det fysiska mötet. Ja. Det fysiska mötet kommer att bli viktigare och viktigare i takt med att vi har mer och mer AI, mer och mer som där vi kan göra illusioner, bilder eller röster. Så blir ju det fysiska mötet där vi faktiskt, som vi sitter här, för vi är inte avatarer eller någonting ännu. för då kan vi konstatera att ja, men du är Mikael Vilgert, du är inte någon klon eller någon AI-konstruerad Mikael Vilgert eller
någonting annat. Mm. Samma sak med dig också. Ja, men Facebook har ju tagit över mycket av de här fysiska mötena. Faktiskt. Nej, det tycker jag inte. Tvärtom. Tvärtom. Nej, men det är ju inte fysiska möten. Det är ju via, jag menar, det är ju, det är ju via Zoom. Eller det är liksom alla videomöten kan man ju så börja ifrågasätta, för där kan du ju konstrueras. Ja. Ja. Jag bara tänkte med så här, både röst och bild som ser ut precis som du, så att man på andra sidan tror att ja, men det är faktiskt Mikael Wilgert som sitter med i den här videokonferensen. Men tänk om våra sociala behov även kommer att ersättas av AI. Det, nej, det räcker med att man pratar med någon supertrevlig avatar och så ja, är man nöjd. Det finns ju, alltså det är alltid då den här, jag ska säga, erotiska industrin, och brukar vara snabb på att anamma all teknik. Och där finns det ju AI-flickvänner och så vidare. Man kan sitta och prata med. Och även AI-barnporr var det väl någon som hade blivit dömd för, va? Ja. Så det är klart att ja, men, allt sånt där. På tal om sociala, där finns det ju upplåsbara Barbara också. Ja, så att du kan känna för. Ja. Men man kanske ändå ska ha lite koll på vad som kommer där. För att återigen, jag vill påpeka det fysiska mötet, de fysiska handlingarna där du kan se och känna och lukta och allting. Liksom använda alla sinnena, inte bara ett eller ett par sinnen. Det kommer bli viktigare igen som en följd av det här. För annars blir det lätt att det kan bli illusioner eller någonting som visar sig se ut som verkligheten, ser ut som en riktig person. Men det är, det är AI. Men tänk om den här dejten på med AI-flickan då, eller mannen. Det visar sig att han är mycket, eller hon är mycket trevligare och mycket mer socialt kompetent. Ja, det är så de försöker programmera. Och alltid säger rätt grejer som du vill höra. Så att du tycker sen att det här fysiska mötet, då är det liksom saker som skaver. Och det ja, det är klart att det är människor som kommer att tycka att det är bättre att få en perfekt bild. Men nu kommer vi tillbaka till det här med klimatet, det här med ouppnåeliga mål och så vidare. Jag vill ha en perfekt partner. Ja, det kan du få via AI, men kan du få det i verkligheten? Nej. Ja, vi får förmodligen fortsätta att bevaka den här frågan. Nej, det ska vi verkligen göra. Det är ju spännande saker. Ja, det här är det vi står inför, en enorm förändring. Ja, det gör vi verkligen. Återigen. Mänskligheten ska överleva det. Ja. Vi ska överleva det. Vi har ju överlevt kärnvapnen än så länge. Ja, exakt. Och här på Sweb TV ligger vi alltid ett par steg före. Vi ligger lite före. Ja, jag tror att vi stannar där. Stort tack på Hansson och Mikael Hamburg för era kommentar och diskussioner. Tack ska ni ha. Tack väl. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.